Storfortuna 3 och Hagens Hassel. Och vi kommer att starta nästa klass 20 minuter efter att sista ryttaren har blivit i mål i den här klassen. Ja, visst, det var hissa också. Ja. Och sen var det inte här för Nej, precis. det var rött och vitt eller så. Ja, ja. Men de är ju sällan. Och som i tycker jag var roligt. 4-4 47-31. Hagens Hassel tog